Hej allihopa! Idag så har jag faktiskt tänkt göra något helt nytt. Jag har tänkt starta en programserie. Och anledningen är att jag får väldigt mycket frågor ifrån er kring inredning. Mycket frågor kring vilken stil har jag, hur vet jag vilken stil jag har. Jag får mycket frågor om färg. Och jag får jättemycket frågor, för många av er verkar bo i små lägenheter eller små hus. Hur får jag det här att se mer enhetligt ut och får det att kännas lite större? Och de här 3 frågorna kommer åter igen. Så jag tänker att okej, nu försöker jag svara på dem lite generellt. Och ge er lite tips på do's and don'ts. Ni behöver inte följa de här, men det här är de saker jag tänker på när jag hjälper kunder. Och då tänkte jag att jag delar in det här i 3 delar. Och det ena är då stil, det andra är färg och det sista menar jag är enhetlighet och få saker att kännas sammanbundna och stora och trevliga. Så vi kör igång direkt med det första temat, och det är stil. Och jag har egentligen 5 punkter som jag tänkte dela med mig av till er. Och den första punkten, det är Yo, Jason. titta på ditt hus, titta på din omgivning. För det är så här att människan tycker om att bli överraskad till en viss grad. Men inredning måste också vara trovärdigt. Så det måste finnas en bas av trovärdighet, och sen kan man överraska med lite såna här små fjamsiga detaljer. Men trovärdigheten är väldigt viktig, och nu undrar ni, vad pratar den här kvinnan om? Jo, titta på vad är det för hus jag bor i. Bor jag i ett sekelskifteshus? Bor jag i ett funkishus? Bor jag vid stranden? Bor jag i skogen? Bor jag mitt i stan? Jag kan ta som exempel, om du bor 10 mil från en strand, så är det inte så speciellt trovärdigt att ha beach-tema. Och så är det bara. Gillar man beach-temat och bor mitt i skogen, ja men då kanske man kan ta igen det i färgerna man använder. Men det känns inte trovärdigt att sätta upp en skylt där det står beach och en pil och så är det 10 mil. Förstår ni vad jag menar? Eller om man kommer till ett funkishus och helt plötsligt är inredningen liksom i rokoko med stuckatur och kristallkronor och ja, ni förstår. Så det är trovärdigheten. Titta på vart ni bor. Om ni bor i en hyresrätt är det ju ganska svårt att påverka det här. Äger du ditt hus har du säkert medvetet gjort ett val. Vilket typ av hus du har köpt, eller hur du har renoverat det, eller hur du nu har gjort. Titta på ditt hus och ta den tankeställare. Den här stilen som jag skulle vilja ha, den måste vara trovärdig, och ha det i bakhuvudet när du väljer din stil. Jaha, tänker ni då. Det här hjälpte ju föga. Men vänta, allt det här hänger ihop. Yo, Jason. Jag har många kunder som jag kommer till som säger jag vet inte vad jag har för stil, och jag vet inte, och det ena och det andra. Jag brukar säga så här: nästan alla har Pinterest, eller hur? Och Pinterest kan vara jättebra, men det kan också vara extremt förvirrande. För det är ju så att vi inte alltid bara tycker om en stil. Vi kan tycka om, jag till exempel, jag tycker om nästan alla stilar. Bara det är liksom snyggt gjort, eller hur? Så samla bilder på Pinterest, och sen sätter du det någon kväll och går igenom alla bilderna och försök hitta en röd tråd. Vad är det jag verkar falla för? Vilka stilar är det som jag verkar liksom tycka om? Och skriv ut några av de bilderna och sätt upp dem. Eller ta med dem i handväskan eller i ryggsäcken eller vad det nu är. Och stick with it, så att säga. De här bilderna, det är så här jag vill ha min lägenhet. Det är så här jag vill ha mitt hus. Det är den här känslan jag vill ha. Använd de här bilderna så att när du ska köpa någonting, titta på de här bilderna och tänk, passar det här med nu den här stilen jag vill ha? Det är också så här att stil tar ju väldigt lång tid att bygga upp. Det är inte så att du knäpper med fingret och säger att nu ska jag ha en ny stil. Nej, stil tar ungefär
2 till 3 år att bygga upp. Och stil har ju egentligen ingenting med mode att göra, utan stil är ju någonting som är väldigt långsiktigt. Medan mode ofta, det går ganska mycket fram och tillbaka över året. Till exempel på våren så kommer det saker i ljusgrönt och turkost och blått, och på hösten så kommer det saker i gult och rött och grönt ju närmare jul man kommer. Och samma sak där, modet också. Inom inredning svajar ju mycket fram och tillbaka, och det gäller att inte hoppa på varenda trend eller hoppa på allting, utan någonstans sätta sig ner och fundera, vad är det jag tycker om? Och det kan ju vara så enkelt som att man tar en utgångspunkt i en pop-art-tavla. Om man tänker att ja, men jag gillar ju faktiskt pop-art. Ja, då kanske man kan köpa möbler efter det. Hey yo, Jason. Så det var nummer 2. Nummer 3, det är ju så här, som jag sa, man har inte bara en stil. Man är inte bara Scandinavian blond eller enbart beachy eller enbart modern, utan ofta så kan man ju tycka om, ja, jag tycker både om marockansk inredning från typ indiska stuket, men jag tycker också om skandinaviskt mid-century. Ja, men det går väl bra att blanda ihop på något sätt. Skriv ut en bild av varje och liksom, som du gillar, och så kör man. Och det blir ju din egen stil. Samma sak, du kan ju vara cowboy beachy eller pop art, rococo, whatever works for you. Men tänk att det här ska vara ett långsiktigt projekt. Det är ingenting som det är ingen quick fix, oftast inte. Nummer 4, och det här är faktiskt någonting som jag själv har kommit på över tid. Och det är väldigt, väldigt användbart och ganska roligt när man börjar tänka på det. Men jag brukar tänka på huset eller lägenheten som ett dockskåp. Så om du har din sekelskiftesvilla och tänker att det är ett dockskåp och att du tar och skakar det här dockskåpet, så allt som sitter fast i huset när du skakar, det bör följa husets stil. Så till exempel om du har ett sekelskifteshus, så kanske köksinredningen till exempel, badrummen, golven, stuckaturerna, listerna, dörrarna som sitter fast i huset, det ska spegla husets utsida. Om du har ett funkishus, kör ett funkiskök, funkislister, funkisdörrar. Det som rör sig när du skakar i huset, det kan ju vara precis vad som helst. Det kan vara den där andra stilen som man också tycker om. Så om du bor i ett sekelskifteshus och allting är rococo, stuckatur, sådär, i det som sitter fast. Men du kanske också gillar supermodernt. Ja, men då kan man faktiskt kombinera det med supermoderna möbler. Men tänk tvärtom. Det skulle se jättekonstigt ut bara för att det inte är trovärdigt. Tänk er tvärtom. En sekelskiftesvilla och så har man bara funkis inuti. Och så rococo-möbler. Jättekonstigt. Förstår ni vad jag menar? Det här med skaktestet är faktiskt riktigt, riktigt bra. För det blir lite grann att man måste ändå maka ihop sin stil som man vill ha med vart man bor. Does it make any sense to you, det här? Berätta vad ni tycker. Jag använder det här väldigt mycket och det funkar faktiskt väldigt, väldigt bra. Dockskåpstestet. Hey yo, Jason. Stick to your style. Som jag sa, det tar oftast 2 till 3 år att utveckla en stil och liksom göra det så att det blir ens egen. Och då är det ju också så här att vi kontrollerar ju inte allt som vi har i vårt hem. Vi får ju väldigt mycket saker frivilligt och ofrivilligt. Och till exempel om man nu har någonting som man har ärvt, som vi säger en moraklocka till exempel från faster Valborg, som man vet är extremt
känsloladdad för den har funnits i familjen i x antal år och den är värdefull och det ena och det andra. Men fortfarande passar den inte med min stil. Jag tycker inte om den här. Ja, men då finns det ju några alternativ här. Antingen så försöker du ju kränga den till någon annan släkting som kanske har den här stilen som den passar bättre in hos. Alternativet är att du faktiskt bär ner den till ett förråd och väntar tills någon gång när du flyttar någon annanstans så kanske den passar. Eller så säljer du den. Att ha kvar grejer som man egentligen inte tycker om. Eller spara på någonting för att man har råkat renovera det och det inte blev snyggt. Men jag har ju precis gjort det så jag kan inte riva ut det. Det är en otrolig energitjuv. Så ibland brukar jag be mina klienter bara gå runt och titta i sina hus. Titta på alla dina saker och fundera, tycker jag om den här? Eller tycker jag inte om den här? Och ta bort det du inte tycker om. Man behöver inte slänga det, man kan stoppa undan det. För ibland kan det ju vara så att ja, men det här kan vara snyggt till jul, eller till påsk, eller på vintern, eller på sommaren, eller hur man nu vill ha det. Att man tar fram det bara ibland. När faste valborg kommer kränger man upp moraklockan. Nej, men det viktiga är att du tycker om de grejerna som finns i ditt hem. Det är dit jag vill komma. Och man måste vara väldigt, väldigt ärlig med sig själv. Och man måste vara beredd att faktiskt kanske slänga vissa grejer som faktiskt är irriterande fula. Eller bära ner dem i källaren. Sorry, Valborg. Hey yo, Jason. Och det sista tipset jag har är: börja prenumerera på någon typ av inredningstidning. Och inte bara vilken inredningstidning som helst, utan gärna någon som är lite mer internationell. Typ Architectural Digest eller El Interiör som är amerikansk eller engelsk. Det finns mycket tyska, det finns mycket italienska, det finns mycket danska inredningstidningar. Och anledningen är att svenska inredningstidningar är jättebra. Jag älskar dem. Det är bara det att alla i Sverige läser samma tidningar och därför ser väldigt många hem ganska likadana ut. Prenumerera på någonting som får dig att häpna lite grann och som är lite mer utanför din komfortzon. Så då får du lite mer idéer. Det är dit jag vill komma. Och det är samma sak om du bor i USA, om du bor i the Midwest. Prenumerera på någonting skandinaviskt eller europeiskt eller sydamerikanskt, vad som helst. Bara för att vidga vyerna lite grann. Och utmana sig själv lite grann i vad är det jag tycker om egentligen. Och jag hoppas att de här tipsen har hjälpt er lite grann med att utforska vilken stil ni har. Som sagt, det tar ett tag. Man måste vara konsekvent. Och det här med att skriva ut bilder och använda dem och verkligen stick to your style. Det gör att till slut får man mer och mer ett hem som är i harmoni och som speglar dig. Jag hoppas ni har tyckt att det här var lite användbart i alla fall. Och ja, kommentera gärna om ni har ytterligare tips som ni tycker är superbra. Jag kan faktiskt lära mig av er också. Hela livet lär man sig saker, ska ni veta. Kommentera gärna, skriv ner era egna tips. Jag vill veta och sen så ses vi nästa vecka och då ska vi prata färg. Och färg, det kan man prata om i flera timmar. Så det blir svårt. Men skriv gärna era frågor om ni har ytterligare frågor om färg. Så kanske jag kan squeeze them in last minute. Hur som helst, ha det bra. Hej då.